Kärleken väger ingenting, än är den mäktiga allting annat på denna jord. Ordet flyttar sig med ljusets hastighet 30 000 millisekunden. Nu ligger bokstäverna som svarta lampor på en vit äng och så lyfter jag bokstaven Z, nummer 25 i ordningen i det svenska alfabetet och så säger jag att inget annat förnamn i världen klarar sig ensamt. Inte Diego, inte Leo, inte Cristiano, men Zlatan. Sex bokstäver. Och detta är mirakulöst. Nu skjuter jag iväg dig som en pil så att du träffar fram till den i hjärtat. Nu kommer du till Kronmansväg på fjärde våningen i Törnrosens kvarter i Rosarnas gård. Nu planterar jag dig på Fridhemsvägen 2 nära Fridensborg, ett av de mäktigaste husen i Malmö. Tänk vilken klassresa. Du har gjort den utan annan kraft än din kärlek till fotbollen. Du har skrivit med världsfötter som har stämplats överallt i Turin, i Milano, i Barcelona, i Amsterdam. Jag har sett dig spela fotboll i Amsterdam. Jag har stått på läktaren den 21 april 2001 när du dribblar och skjuter mål mot Djurgården och fansen i Djurgården häcklar dig. Jag har min yngste son August med mig och jag försvarar dig. Den 31 maj 2009 klackar du in ett mål och vinner skytteligan för första gången som sedan 1955, när Gunnar Nordahl gjorde det. Tänk Vilken märklig människa! Du har ditt språk, du har din kärlek, du har Maximilian, du har Vincent, du har pappa, du har Selik, du är från Bosnien, du är från Jurka du är från Kroatien. Du har detta i ditt hjärta. Du färdas mellan ögat och hjärtat och du kommer alltid tillbaka till gård. Du tittar på ett gård. Vid och då står det något om att du kan aldrig kan flytta Rosengård ifrån din själ. Så enkelt är det. Zlatan. Tänk vad du har gjort för första, generationens, andra generationens och tredje generationens invandrare. Det är där kraften finns i boken. På sidan 68, raderna 8 och 9, begår David Lagercrantz ett fel. Han säger Rosengård utanför Malmö. Eh, David lagerkans växte upp på Drottningholm. Hans pappa var chefredaktör, kulturchef och berömd författare i Sverige. Du är bortom detta. David Lagercrantz har flyttats upp till en annan planet. Han borde ha tagit bort cirka 200, typ, som du skriver eller säger. Du är inte författare och jag är inte spökskrivare, men Zlatan, det är fantastiskt det du har gjort. Du är objektivt sett, du är vetenskapligt sett Sveriges genom tiderna främsta fotbollsspelare. Sex säsonger i Italien, alla sex gånger en ligavinnare. Två säsonger i Amsterdam, i Ajax, en gång ligavinnare, en gång i Barcelona. Du säger till Pep Guardiola att du är filosofen. I den intellektuella världen i den kulturella världen. finns det inget finare än att bli betitlad och benämnd, filosofen. Du kallar det för ett okvädningsord och ett skymford. Det säger allt om din klassresa. Filosofen är du när du är på fotbollsplanen. Så enkelt är det. Nu ligger bokstäverna. Nu lyfter jag Zlatan, och det liknar en liten svan som lyfter med krita på vingarna, som faller ner på Camp Nou i Amsterdam, i Turin, i Milano, i Barcelona och i Milano igen. Nu ligger det där, och så krymper jag fotbollen till en, en liten ärta och stoppar in den i domarens pipa. Nu är matchen slut.